Oh, Hej allihopa! Jag såg att ni kom till den här videon. Idag så ska vi prata om ett program. Ett, ett, en film, inget program, men en film ska vi prata om idag. Yes. Jag, jag sa, det jag sa tyst det var Alvin och gänget. Ja, idag ska vi prata om de där tre Hansarna vad de nu är för typ av Jag tror de är hamstrar eller någonting. Kommer inte ihåg. Men här finns bilder jag är inne på nu. Sen fanns aldrig några tre så här tjejer eller någonting. som också var så här dansare. Ja, så är det också. Ja, så är det. Och vad har vi mer att prata om Albin och gänget? Jo, de där tre jamsarna. En heter Simon, en heter... Tedor. och en heter En heter Albin, en heter Simon och en heter Tedor. Tedor var den som hade gröna kläder, Simon var den som hade blåa och Albin var den som hade Röda kläder. Och de har gjort en massa låtar. Och de är Alvin och gänget 3, Svensk trailer. Alvin och gänget gasen i botten. bio Mia 50 februari. 2015, okej, okay, okej. Okay. Står det. Ja. Alvin och gänget, musiken från filmen. Ja, det har de också gjort. Alltså det finns hur mycket som är. Jag har redan sett det, för länge sedan. Det var några... Och sen sist jag kollade på programmet jag tyckte det var Top of Jag kommer inte ihåg vad tjejerna heter. Uh, jag, det står inte vad tjejerna heter. Jag hittar... rolllista är det lite såhär. Ja. De har gjort lite filmer och det. Ja, ah, det är nice. Lite bilder. Ska vi, jag kan visa. Oj, oj, kameran. Har lite, lite bilder på det. Så är det. Yes. Härligt. Ja, all, där är eh, de i skolan. Ja, Alvin är två film online på Viaplay.se. Ja. Och sen de där tjejerna som dansar. En av dem hade glasögon. Vad, ni kan gärna lämna en kommentar vad alla de där tre tjejerhamstarna heter. Lämna gärna en kommentar. Och vad heter deras föräldrar? Nu är det Hamstens föräldrar. Hamsterns föräldrar. Nej, de där... Vad, vad var de nu? Ja, de var hamstrar. Men vad hette ägarna till dem? Det får ni gärna lämna i Jag glömmer namnen på alla karaktärer från filmer och det. Ja, Alvin och gänget, Tedor, Alvin och gänget, Albin. Alvin och gänget och tjejer finns. Ja, men det gör de där tjejerna. De har massor också. De en gång, Nu ser jag att de har super röda så här, klänningar eller någonting på någon bild. ja. Jag vet inte om jag pratar så mycket om filmer, jag pratar mer om deras stiler, Jag vet inte. Nej. Ja, och den där blåa heter, samma som jag, heter ju också Simon. Ja, det stör jag mig inte så mycket på. Nej, först stör jag mig mycket på att någonting heter Simon. Men nu, st jag stör mig inte så mycket på det. Nej. Ja, vad finns det mera? Det har gått på bio. Yes. 29 april 2015. okej. Okay. Så är det. Yes. Oj, nu var det något annat. Ja, Jag också har också gått på en... Nickelodeon tror jag. Jag vet inte men nu fick jag lite information om det här. Ja, så är det. Yes, ska... Vill ni att jag ska prata om flera så här TV-program eller filmer får ni gärna lämna en tummen upp, en kommentar och lämna en kommentar om vilket film jag ska prata om näst... här nästa om. Ska jag prata om typ Rio-filmen ska jag prata om typ Dumma mig 2, alltså Minion-filmen och det. Får ni gärna lämna en kommentar, Jag ska jag prata om något barnprogram? Lämna gärna en kommentar, dela denna video till någon annan som ni gillar Alvin och gänget. Så är det perfekt, top notch. Ja då får jag tacka för att ni som tittat på denna videon. Gilla, kommentera, prenumerera, slå på ring ringklockan och dela så missar ni aldrig ens video. Kom ihåg att ni är bäst, hej då! Vi ses nästa vecka, hej då!